Oh, let's go. I can't even see him. Nada. Is. Hada. Hada, hada. Bien pas hanté. Spin, pas. Jag ser inte ens vart fan då jag. Han ligger där borta. Vart? East. Det var kompass här. Han ligger east, det är svårt att se han då. Kavlar mig under ännu mer. Vänta! Vänta, vänta. Ligger en till när vägar var. Gör det. East, ja, han ligger i skogen, han ligger i skogen. Jag såg han. Har du det med den i bilen? Ja. Här då! Ja. Jag har bara nitlar, jag. Nej. Jag tappar min Alice pack. Ofta. Ja. Det, Uralen står här. Uralen står ju nere! Gör! Jag tar Uralen då. Ja. Ring gubben här nere. Ska jag ha däck också? Nej, han har helt F4. Vilken jävla noob. Vilket jävla as. Han dog alltså. Jo, han dum, alltså disconnectade han. Är kroppen borta då eller? Ja. Är rollen hel? Ja, den har prylat. Det är ju de som har haft den säkert. Den har tält i sig. Nice, fan, vi bra. Sitter på camp någonstans. Ja, den måste vara looten den här snubben. Han har en 7-8-väska, yes. En M107! Den har fastnat. Har han en M107? Ja. Jag vill ha den. Gip. Uralen fastnar. Rangefinder. Han är en rangefinder? Ja. Men du kan ju inte ha night. Eller jo, det kan. Jo. Ge mig rangefinder och M107. Men ska inte någon annan night eller rangefinder så att någon kan säga till? Jo, det kan vi försöka köra. Ja, jag tar den då. Hur mycket ammo har du till M107? Det ligger en M4A1-CCO-SD här. I väskan. Gör det. Ja, en jerrycan. Jag kommer upp med bilen. Skulle du kunna toucha till den här bilen lite grann? Ja, visst. Vart står den? På baksidan. Det är säkert därför de har stannat, eller hoppat ur den. De kanske fastnat. Ja, där står jag. Lite, lite. Kom igen. Händer någonting? Ja, lite bakåt då kan jag. Fanns det en jävla stolpe? Vad fan, vi behöver den där jävla saken. Ja. Alltså om de hade en M107, fan vad tur vi hade. Ja, du får komma upp hit och hämta den. Ett mark till den. Bara ett? Ja. Ja, men nej, vi har hittat den så ofta nu. Jag kommer tillbaka och vi försöker få loss den här snart. Försök kring bakifrån istället kanske. Jag måste ha mer fart. Men det finns en kulle här, jag åker bara rakt ner på mot sig. Men det kanske är död, det sitter med. Jag tror inte. Kan vara så. Jävla bandit. Jävlar, men du sju. Då kan jag köra med M14. Nej. Ja. Och så kör du med M7 och sen med ett annat vapen. Fick du loss? Kan jag sluta tuta eller? Vet du hur högt den tutar? Fick du loss? Va? Nej, den har fastnat. Försök in på sidan istället. Fan, jag måste in i bilen, jag får inte upp gear. En roll! En roll!
Jag spelar ner till Iran. Vad tog du signingsen? Ja, den ligger i kuvertväskan, säger jag. Fy fan, den här sniperen ska jag älska. Vad fan är den andra disknäckte? Jag tror han hade någonting bra. Han lär fan haft saker, bra saker. Men om de har, allt är fel direkt om dör, då kommer inte deras kroppar alltså. Om de har allt är fel när de ligger kvar, då är det försvinnande. Jag fattar inte varför sköt inte han mig. Jag sköt ner att kompis ligger han och kollat på mig typ. Jo, de såg säkert inte. Jo, de måste ha sett, bilen på vägen. Ja, ena låg ju och kröp och sånt där också. Kan jag ta fart nu? Sitter du i bilen? Ja. Kör från sidan, på insidan. Det verkar inte gå så bra nu. Rör han fast i stolpen här borta? Ja, den sitter ju i stolpen. Ja, det gör det. Hur mycket bensin har du? Den har ju typ... Den är röd. Ja, men vi har väl... Det är ju kanske. Ja. Ja. Du fyller upp min om du... Ja, det är tre stycken i. Ja, fan räcker det. Jag kommer inte upp så samt fart nu. Han går ju fort. Nästan. Ja. Den är nästan nu short plan. En zombie. Åh, oh, jävlar. Zombie! Ja, lite fin. Kom igen. Bilen sönder eller någonting. Ja. Okay. Däcken som röda. Men gå ut och fixa däcken då. Så den ligger sönder helt. Alltså den glider ut igen hela tiden, i stolpen. Du kör in i stolpen, försök kör inte mer. Jag kör inte alls in i stolpen. Jag tror det. Nej. Jag fan kör, kör in i stolpen. Nu är den borta! Nej. Det ser så ut om man kollar på den. Men den kör inget här. Kör backen. Hopp ut. Alltså det är typ däcket som har fuckat ur. Vi har ingen vindruta på vår bil, grabbar. Alltså det är typ bakdäcket här, kolla. Det är typ nere bak. Den åker ju segt bakåt ju. Fortsätt. Åker. Åk framifrån och in i den eller någonting. Det har ju på sig nu massa. Gör det. Det gör den där. Fan inte jag. Det känns som att det rör sig lite grann. De har flyttat sig en hel del i alla fall. Vänta, fan håller vi på med? För jävla. Den är inte inne i stolpen igen. Jo. Jag kan på styrningen här fram också. Alltså den är inte helt fuckad nu. Den är fan helt i solpen. Kör in bakifrån en gång. Va? Herregud. Vi får ju nästan skit i den och den när man kan fan typ komma tillbaka alltså. Vi skulle ju ha den här bilen en gång. Är det den här vi åkte hit för? Ja. Jag undrar om de har lagen. Vi skulle ju nästan kunna veta, ta så bra grejer som ligger här bara. Vad har vi haft honom? Det är spö. Fan fula vi är. Ja. Åh! Oh. Men är nu då? Någonting som inte får hända heller. I motorn så? Nej, jag trodde bilen fastnade. Det gick inte ihåg.
Alltså vi borde kunna förloss den. Nu händer det. Ja, den åker lite framåt jag tror. Ja. Men frågan är, alltså, jag tror den sitter fast på ett buggat sätt. Herregud, vi gick sönder 27. Vadå för något? Nej, du går inte bil så har lagat det här. Bara sitter och kikar sin tank kommer. Ja, oh, du pajade däcket. Men det är lugnt. Va? Det går med däcken också. Det går ju med allt. Det var ju helt borta. Alltså, nej, jag tror inte det rör sig nu. Det är nödigt för att snart fel. Ja, det är inget. Nej. Men nu är vi ju. Jag har tagit, vet du, det tältet där. Jo, nu. Hela. Fortsätt så här. Nu. Den åker. Ja. Funkar det nu? Nej. Vad fan? Den sitter fortfarande fast lite där uppe. Ja. Ja. Den glider typ in igen. Nu då? Jag tror man ska ha en däck med oss. Ja. Den här är fan fri. Ja. No. Men är det ingenting man kan byta på den här till typ glashuset något? Du brukar ju hoppa upp. Det skjuter sönder glashuset sen lägger in i. Pröva, för du brukar ju hoppa upp när man skjuter eller lagar den. Ja. Skjuter sönder glashuset. Du vet hur mycket bensin jag slösar på den. Så bra, kör och sätta in den. Hur många glashuset då? Det ligger i bilen, röda. Däcken är ju typ paj. Det glas i hela. Ja. Ja, men det var för att jag hoppade in. Det måste gå ut sönder igen. Du vet vad jag tror det är? Den här bilen spånar så här. Du, vi måste ha ett däck för att få bort den, tror jag. Det vill jag just veta att vi måste ha ett däck för att få bort den. Ingenting. Det är däck. Vi måste byta, tror jag. Ja, men jag springer och kollar här bort om det finns däck där. Mm. Det hade varit fint om vi fick. Jag tror inte man kan vinna det. Fan. Nej. Ja, skitsamma. Vi skiter det. Jag ser inte någon åka och kolla efter däck. Ja, men kom. Vi åker och letar efter däck eller någonting. Vi kan ju åka. Vi ska käka. Ska ni? Ja. Okej, men då ställer vi oss någonstans. Men vi kan ju logga ut här. Ja. Vi kan ju kolla efter däck någonstans. Då ska nej, du åka ut på efter däck. Jag tänkte åka iväg själv. Vart ska vi ställa bilen? Ja, det bakar runt.